Så att Sanna Näslund lätt igenkännlig i sin vita dress och röda väst. Nu hoppas jag att hon får en riktigt bra start. Hon får lite marginal. Sticka iväg kommer hon göra, det vet vi. Ja, snyggt. Men hur mycket kommer hon kunna dra iväg? Bra! Så där jobbar sig på. Men som sagt, det kommer vi se här nu. Vad kan hon glida ifrån? Kan hon fortsätta? Thompson en bra bit efter. Fanny Smith jagar. Bra, ja. Sandra, bra. Men nu kommer de här, nu kommer de ligga där bakom. Se att de följer hennes spår, de ligger i spåren på varandra hela tiden. Tight, tight bakom. Ja, nu kommer de in i slipstreamen. Nu kommer de in i slipstreamen. Fortfarande Näslund då, med de andra. Hack i här. Ja, nu är hon nära Fanny Smith. Koncentration nu, Näslund, inga dumheter. Och inte någon Smith som går på och stör Näslund där framme. Så fortfarande täden på väg. Halvvägs mot ett OS-guld. Halvvägs mot en OS-medalj till börja med. Bra. Och nu glider de från lite grann igen. Bra. Jättebra. Kom igen nu. Och då är Sandra Näslund före Smith fortfarande. Det är de två som kämpar om ledningen. Thompson är inte med. Det blir inget nytt OS-guld för Thompson. Tror jag inte de där framför krockar. Viktig sväng nu. Viktig sväng. Det är livsviktigaste sväng nu, Sandra Näslund. In mot 180 grader nu då. Jajamensan, lite snett dessutom för tyskan. Bra! Thompson förbi. Ja! Fortfarande Näslund före. Nu går in på målrakan. Näslund har ledningen. Näslund mot ett OS-guld. Jajamensan, kan bli Sveriges kunde OS-guld i detta spel. Och det kan vi kunna bli. Sandra Näslund, så kommer Thompson upp på andra plats. Näslund, Thompson och Fanny Smith. Ja, det är så starkt gjort, Sandra Näslund. Hon håller ihop det där. Hon håller ihop det trots snöfall som vill stoppa hennes guldresa. Vill du se mer från de olympiska vinterspelen så klickar du här. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!